Dagens vansinne. Och innan dess så ska jag bara säga dig att vi har varit på en kort restur till Kiel. Det var väldigt trevligt. Det var därför det inte blev någon vansinnigt program. Och så vill jag också påpeka någonting som ligger mig varmt om hjärtat fast det är fruktansvärt. Och jag reagerar väldigt kraftigt på detta. Gängvåldet i Sverige har eskalerat och den senaste tiden har flera personer har skadats och dödats i samband med våldsvågen. Och det var ju en kvinna där som också dog, som var helt oskyldig, som inte har med det här gänget, gängkriminaliteten, att göra överhuvudtaget. Så det var ju bra att det kom upp en debatt om det här, där sura Magdalena Sa sig till och med kunna samarbeta med SD om inte jag förstod saken helt fel. Men jag tror att det var så. Men nu till också dagens vansinne. Den 28 september 2106. Stöld Stockholm. Stulen mobiltelefon spåras upp och återtas. En pojke i tonåren har blivit bestulen på sin mobiltelefon i Hägersten. Efter stölden går det att spåra mobilen och det blir tydligt att den färdas på tunnelbanan, tunnelbanans röda linje i riktlinje mot Nordsborg. En patrull försöker komma i kapp med mobilen och får en ny position på Vårholmsbackarna. När patrullen kommer dit springer en man ifrån platsen. Han kommer undan, men på marken ligger den stulna telefonen som återlämnas till sin ägare. En anmälan om stöld kommer att skrivas. 28 september 16.18. Stöld inbrott i Gagnef. Ett inbrott i ett fritidshus i Mockfjärd upptäcks under onsdagen. Okända gärningsmän har brutit sig in genom ett fönster och tillgripit ägodelar till ett större vä värde. Polisen har varit på plats och genomfört en undersökning. 28 september 14.44 Fylleri, LOB, Sollentuna. Person försöker ta sig in i bilar på snabbmatsrestaurang. En man i 25-årsåldern öppnar... <laughs> störande utanför snabbmatsrestaurang där han... Han rycker i bildörrar och försöker krypa in genom bilfönster fönster när förra, förarna vevat ner för att ta emot det, det det handlat. Mannen omhändertas av polis med stöd av LOB-lagen -lag, om omhändertagande av berusade personer och transporteras till en annan plats. 14 september 2023 10.30. Två personer har gripits efter sprängningen. Två personer har kunnat gripas misstänkt för nattens sprängdåd. Det var ju bra. De gripna personerna, som båda är män, är numera anhållna misstänkt för mord och grovt allmänfarlig ödeläggelse. Jag tycker de ska sitta inne för gott. Klockan 03.45 natten till torsdag beordrar, beordras polis till bostadsområde i Föllerö hage utanför Storvreta med anledning av att, att en detonation har inträffat. Två hus visar sig ha omfattat, omfattade skador och ytterligare tre hus har skador. Ja, det är det där intensiva kriget som pågår i Sverige nu. I ett hus anträffas en kvinna i 25 års åldern. Det var den jag pratade om tidigare. Hon trans transporteras med ambulans till sjukhus med allvarliga skador, men avlider senare av sina skador. Det är sorgligt. En oskyldig person som inte har med gangsterväldet att göra. Polisen spärrar av platsen och en stor utredningsinsats påbörjas på plats. Även nationella bombskyddet, NBS, kallas till platsen för att genomföra en teknisk undersökning. Inom ramen för utredningsarbetet har två personer, båda män, gripits och är numera anhållen misstänkt för mord och grovt allmänfarlig ödeläggelse. Under morgonen och dagen fortsätter utredningsarbetet på plats med bland annat teknisk undersökning, spårsäkring och dörrknackning i området. Bra jobbat polisen. I samband med dörrknackningen har polisen också sett sett över behovet av stöd till familjer i området och Uppsala kommun har aktiverat sitt krisstöd. Ja, det behövs. Även kyrkan har meddelat att man håller öppet för allmänheten. Vidare frågor om den pågående förundersökningen hänvisas till Åklagarmyndigheten Tvångsutvisning till Irak. 26 utvisade i första, hand, första omgången. Och det här det tycker jag var väldigt bra. Väldigt, väldigt bra. Och det här är från den 26 september 2023. Karl Björkman som har skrivit Inrikes för nya tider. Sverige har stu, eh, slutit nya avtal med Irak vilket möjliggör tvångsutvisningar av Iraker något som inte varit möjligt på över ett decennium. Ett, ett första flygplan har nu flygit 26 Iraker tillbaka till sitt hemland och flera är att vänta. Ja, det är väl på tiden. Det skulle ha varit för 20-30 år sedan. Och Det är för väl att SD och med avtalet har kommit fram till det att nu ska det... Jag vill ha en helt rak återvandringspolitik. Och helst ska det inte vara frivilligt, utan det ska, vara... det ska återvandras, punkt slut. Det är vad jag tycker. Ja, de har flugit tillbaka till, och flera, flera är att vänta som ska åka tillbaka. Det var sagt. Efter mer än ett decennium har Sverige lyckats sluta ett avtal med Irak om att det ska ta emot sina egna medborgare när dessa utvisas ur Sverige. Något som Irak vägrat om inte, om inte utvisningen skett frivilligt det är något som gjort att även grovt kriminella iraker med utvisningsbeslut kunnat stanna kvar i Sverige efter avtjänat straff. Allt det tidigare behövde göra för att säga att det inte vill utvisas så slapp det. Man kunde komma på allt till stående medel för att slippa. Men nu ska de ut. Och det var ju bra sköts till döds bland barn på idrottsplats i Stockholm. Den 28 september 2023, 07.18 från Fria Tider, inrikes. Mitt under barnens fotbollsträning på Mälarhöjdens IP i Stockholm avrättades en 18-årig man med kopplingar till Foxtrot-konflikten alldeles in till fotbollsplanen. En video av skjutningen sprids nu på nätet. Brittiska ministrar pekar ut Malmö som skräckexempel. Den 28 september 2023, 13.41. Utrikes. Storbritannien. In Storbritanniens inrikesminister Suella Braverman Man pekar ut okontrollerad invandring och mångkulturalism som ett ex existent hot existent hot mot Europa. Hon använder Malmö som som ett varnande exempel. Okontrollerad invandring, otillräcklig integration och en missinriktad doktrin som multikulturalism har blivit. Ett giftigt, en giftig kombination för Europa på de senaste decennierna såne Silvia -E man Braverman Silvia Braverman ska det vara ursäkta i ett tal hos eh, tankesmedjan A E E I, I Washington på tisdag kvällen Hon fortsatte fortsatte vi lever med Konsekvenserna av det här misslyckandet idag. Det, det syns på gatorna i städerna över hela Europa och Malmö. Från Malmö till Paris, Ryssel och Liechtenstein. Suella Roverman, som själv har tre, har tre vär världens bakgrund, som själv har tredje världens bakgrund, beskrev den lilla illegala invandringen som en existentiell utmaning för politiska och kulturella institutioner i väst. Ja, det är hemskt. Hon kritiserar också det faktum att det ofta räcker med att vara kvinna eller påstå sig vara homosexuell för att bevilja skyddet. För att bevilja skydd, ska det vara. Detta utspel har väckt kritik från HBTQ-vänstern. Ja. Den där HBTQ-vänstern, de kan stoppa sig ner i en säck och sen kan man knyta igen den. Mm. Nej. Men jag menar som så att de lägger näsan i blöt i allting Det man vill ha ordning och reda på samhället. Så lägger den här jädra vänstern sig i allting. Det är för hopplöst. Nej, mina damer och herrar. Det här var dagens vansinne. Och, och, ursäkta mig om det blev lite snubblingar på orden där. Men ni får stå ut med det. Eh, är det så att ni känner för att prenumerera så gör det. Det är bara att trycka på klockan där nere. Så får ni, det är gratis också för den delen. Och är det så att ni vill swisha en slant så kan ni göra det till 07 39 82 41. Men det är som, som jag alltid brukar säga, det är absolut inte nödvändigt. Om jag låter lite hes i halsen så ber jag mycket om ursäkt för detta. Men jag har, det har varit besvärligt. Jag har fått en, köpt en bra medicin på apoteket. Den verkar bra i alla fall. Med det sagt, mina damer och herrar, så tackar jag för att ni tittar på min kanal. Och eh, Fortsätt gärna med det. Det är bara till att stå ut. Det kan bli lite mackelimang ibland och det, det får ni ha överseende med. Men säg så. Om ni vill och har lust så kommer jag med flera. Och inte en sista sak så vill jag säga så här. På lördag Då blir det en live som vanligt och det blir en tuff live, det kan jag lova er. Och det är klockan nio. Hej då. Hej.